Hej! Visste du att vi på EFN ger dig ekonominyheter, analyser och perspektiv hela dagen? Inte bara här i podden. På vår sajt och i EFN-appen hittar du allt det senaste om ekonomi, börs, näringsliv och vetenskap. Plus fördjupningar, poddar och tv-program. All vår journalistik är gratis. Inga annonser, ingen betalvägg. Ladda ner EFN-appen idag. Mer att lyssna på, mer att läsa. Hos EFN. Ja, men du, ska vi köra på? Det kan vi väl. Jag får frågor här om... Ja, vi kör på tycker jag. Jag vandrade ned för Birger Jarlsgatan på väg hit. Bara för att det hände så är det inte en bra historia. Alltså, det är ju fascinerande hur bra det måste gå för den här staden. Alltså, det är bara Porschar, alltså 2 Ferrarisar också. Men det är helt fullt. Nu är alla stockholmare tillbaka från semestern. Igår var det fint väder. Det var proppfullt på alla uteserveringar. John Skogman berättade i Börslunch att det var fullt på Tranan på en måndag till och med. Ja. Det är fascinerande. Alltså vilken överhettning. Vi pratade förra veckan om hundyoga som indikatorn för hur bra det gick i Stockholm före finanskrisen. Och nu är det bubbligt på Birger Jarlsgatan. Ja, det måste man ju säga. Boliden köper eller blir köpt. Lärdomar från Hjärtonsson som vi snackat med. Och så köpläge i hundglass. Och det där är Gabriel Mellqvist. Och där är Henrik Mittelman och du tittar eller lyssnar på Börssurr! Du hade en ingång med vår kollega som hjälper till med smink, bland annat Mikaela Box. Ja, hon hjälper inte bara till med smink. Hon är ju vår sminkös. Ja. Coolt namn också, Mikaela Box. Ja, men bara för att hon är det så är inte det en historia eller en bra historia. Nej, det stämmer det också. Det är viktigt att du påpekar detta ständigt. Hon berättade för mig om att hon sa lite spontant att jag längtar så efter en hästräka. Hästräka? Ja. Vad är det? Ja, det visste inte jag heller, men det är tydligen något som alla äter i Dalarna. Hon är också från Dalarna, precis som du. Ja, jag vet det. Hon är från Insjön. Ja, hästräka är tydligen... Precis som Claes Olsson för övrigt. Det är en macka där man har hästkött på ena delen och räkor på andra. Nej, en surf and turf. En Dala surf and turf. Det heter tydligen hästräka. Hästräka? Ja. Gustavskorv antar jag är hästköttskällan. Man äter detta i något ställe som heter Torsson. Inte Torsson. Torsson, ja. Jag höll på att säga Torsson. Det är som att säga Boulange. Falin är Boulange. Det är för Borlänge. Torsson. Ja, du kan inte ens säga Torsson. Nej, Torsson. Där äter man tydligen hästräka. Men det är tillbaka till bubblandet. Visst bubblar det här i stan? Ja, det gör det. Makalöst. Det bubblar i Stockholm. Och det stämmer ju med vår teori från häromveckan att hela den här valrörelsen bara hittar på hushållen. Thule-familjen har det inte så jobbigt. De har det bra. De har aldrig haft det bättre. De bara fattar inte det. Och politikerna tror att de har det dåligt. Men det är och krig. Jag tror kriget pajade. Man ser kriget och man ser AI tror jag och är orolig för att bli av med jobbet så håller man in lite. Men fram tills förra veckan, nu är det full fart igen. Nu är det full fart. Men din spaning från förra veckan stämde ju att det var fattigt och svårt för barnfamiljer efter semestern. Och därmed så kunde man tänka sig att det inte skulle vara fullt på alla restauranger i måndags. Nej. Och det fanns faktiskt vissa lediga bord i Stockholm en måndag. Kollar du alla bord när du går ut och äter? Jag skickar en bild till dig. Vad kostar en hästräka? Jag vet inte, vi måste fråga Mikaela. Ja, vi ska lägga upp då Torsång på vår reselista tillsammans med Votorantim. Men återkomma till det. Det är staden som det bolaget grundades, den brasilianska industrikoncernen Votorantim som numera har köpt Boliden eller sålt sin gruvverksamhet till Boliden. Jag berätta om det. Jag tittade naturligtvis på EFN morgon. Torsdag morgon en stora nyhet. Eller en stor nyhet från tidigare i somras. För det här kom ut i latinamerikansk press i juni eller juli, jag minns inte. Som en ganska känd affär. Redan hatad av analytiker. Men Boliden köper lejonparten av något som heter Nexa Resources. Stor zinkgruva i Brasilien och Peru. Å andra sidan så betalar man med egna aktier som det här ägarbolaget Votorantim. Så man kommer göra en ny emission? Ja, man trycker nya aktier om extra stämman säger ja. Ge bort dem till Brasiliens Investor. Och Brasiliens Investor blir största ägare i Boliden med 7%. Jag tittade på den här bilden.
en bild som visar vad andra saker som Votorantim äger. Det är en bank, det är en cementbolag, det är citronjuice, massa saker runt. Vad roligt, är det noterat i Brasilien? Nej, det är det inte. Några av de här bolagen är noterade. Men jag reagerade på att de kommer äga 7% av Boliden, men de äger 150, 39, 10% av allt annat i den här bilden. Vilken fantastisk portfölj. Ja, men det är roligt. Ja, det är kul. läkemedel, fast allt möjligt. Min enda raggaranalys, vi är ändå i Torsång, det är att... Finns det raggare i Torsång? Det finns raggare i Dalarna, i alla mindre orter. Vi vänder blad. Man ska köpa aktier där det finns en stor ägare som ligger och tankar. Utan att veta någonting så får jag känslan av att Votorantim kommer att vilja äga flera Boliden-aktier, att 7% är lite lite, och det gör mig till köpsugen i Boliden, trots att marknaden inte gillar det här. För marknaden gör inte det? Nej, alltså Boliden kan ju inte ens sköta sina egna gruvor hemma i Sverige om man ska vara elak. Men de har lite otur med den där olyckan. Ja, och då kanske man borde fokusera på det. Det var inte så länge sedan man gjorde en stor affär med Lundinsfären. Det går väl att argumentera för att det är riskabelt. Och det är klart att det är en stor risk. Men zink är väl kul? Zink är kul, har inte gått upp lika mycket som koppar. Men inte lika viktigt i elbilifieringen heller. Men det har gått upp senaste veckorna. Och Nexa Resources som man köper har rusat 77% på New York-börsen i år. Så det är hett. Jag tittade naturligtvis på dig och Nike torsdag morgon när ni intervjuade Mikael Staffas. Ja. Och... så nämnde Nike att det fanns en analytiker på en bank som var lite kritisk. Flera, absolut. Flera till och med. Och man såg hur vd Mikael Staffas la band på sig. Han ville egentligen säga någonting mindre diplomatiskt om den här analytikern. Inte just den analytikern, men hans förakt mot analytiker tror jag är gigantiskt. Det är väl ganska känt. Ja. Han är ju bäst på att räkna själv och gillar att läxa upp analytiker. Ja. Samtidigt så tycker jag att historiken brukar ju ändå ge skeptikerna lite rätt. Stora förvärv är inte alltid så lätta som man tror. Nej. Nu köper man ju en fungerande verksamhet. Det är kul att ett svenskt industribolag går ut och expanderar. Ja, jag tycker det är jättekul. Vad roligt, erövra världen. Liksom lite Sydamerika. Och han är ju en väldigt berest man. Han är ju med i den där klubben med, han vill ju komma till alla länder i hela världen. Han pratar flytande ryska, är ett mattegeni, älskar att läsa och har rest i nästan alla världens länder. Superbegåvad och medveten om sin begåvning. Till och med fått en egen klausul, berättar han, att om det är så att han skulle försvinna från Boliden, då försvinner lock-up-avtalet. Ja. Så att han är liksom fastsäkrad. Kul tycker jag. Vi får diskutera mer Vargas Llosa, peruansk litteratur med Mikael Staffas i framtiden. Rysk litteratur är specialiteten. Vi hoppas att det inte blir 100 år av ensamhet. Garcia Marquez var väl det. Ja, det var det. Du har rätt i det. Fan vad obildad jag är. Nej, du är jätteduktig. Nej, men på så rätt. Mycket. Ja. Går Birger Jarlsgatan fram och Lamborghini spanar. Du, Fredrik Möller på Inwido, vår kompis, han kommenterade börssurr på LinkedIn. Oj. Ja, jag hade helt missat det. En rolig konjunkturspaning, han hade varit på Rivieran och noterat på en beach club att då skriver han till oss i börssurr, ryssarna längst fram på beach club. Jag visste inte det att man betalar liksom för olika segment. Så om man vill ligga längst fram mot havet på en beach club, då betalar man extra mycket. Ja, det är ofta dyrast att vara närmast. Ja, det är rimligt ju. Olika prissättning på olika stolar. Men har du aldrig betalt för en solstol? Nej, inte vad jag vet. Men ryssarna längst fram, de har kommit tillbaka. För vi ger ju dem uppenbarligen på turistvisum. För att betalar man inte för solstolar, slår det med. Det gör man i Cannes och vid andra ställen. Ja, men inte på Kappen, där är det enkla. Jag ligger inte på stranden. Nej. Men det var fall. Fortsätt. Jag badar på annat sätt. Men det var fall. Du går Birger Jarlsgatan upp. Precis så. Varför säger alla stockholmare upp när man går ner? Alltså när man går ned mot Rish, då går man ju ned. Man går ju söderut. Men stockholmare säger att man går upp. Är det att man går upp mot söders höjder liksom? Alltså, det var en av de svåraste frågor jag någonsin haft. Det enda jag vet är att låga nummer är nära slottet. Ja, det är rätt. Men Fredriks spaning då, det var att ryssarna nu ligger längst fram, så ryssarna är tillbaka. Sen har vi lite andra folk. Så att man går ner mot söders höjder, det låter jättemotsägelsefullt. Man går ju upp mot söders höjder då. Ja. Men är det därför man säger upp på Björnsgatan när man går ner? Men i alla fall, nu går vi tillbaka till Fredrik Möllers konjunkturspaning här, eller trendspaning. Ryssarna längst fram, de har pengar, de är tillbaka i Europa. Och de skäms obehagligt, inte. De skäms inte. Och sen har vi lite andra människor, sen kommer amerikanerna. Och på de billigaste platserna, där hänger vi europeer.
börslyssnarna Exakt. längst bak i ledet. Exakt. Men det är ganska dyrt. Jag är lite chockad över att man betalar så mycket för en strandplats. Där vill att du indexerar år efter år hur konjunkturen ser ut. Ja, det var ju någon tittare och lyssnare som mejlade och ville att du skulle indexera prisen på frisörer. Ja, men spannet är så stort. Ja. Mellan 150 och 1500 för en här klippning. Du får välja själv. Jag undrar hur man gör när man mäter inflation. Är det vad folk betalar eller vad man kan betala? Nej, alltså det vet jag hur man gör. Alltså det är jättekomplicerat med klippning såklart. Men när man mäter inflationen, när SCB mäter inflation, så kvalitetsjusterar man också. Och det måste vara jättekomplicerat. Du kvalitetsjusterar alltså för klippningspriset. Det måste vara väldigt komplicerat. Jag fick faktiskt diskutera just det här med en av Sveriges mest vittre ekonomer, Robert Bergqvist, som vill bli kallad senior mellanslag-ekonom. Och det kan vi prata om sen. Jaha. Han är inte seniorekonom utan seniorekonom. Ja, för han anser att om man skriver ihop seniorekonom så blir det en ekonom med inriktning på seniorfrågor, alltså någon slags pensionsexpert. Men han vill vara senior mellanslag-ekonom. Det här knyter an till den infekterade och långvariga chefsekonomfrågan som vi ska gå in i en annan gång, men inte idag. Specialavsnitt. Men den här podden handlar nu om Robert Bergqvists hår och frisyr. Ja. Han berättade att jag får mindre och mindre hår, men det kostar inte mindre att klippa sig. Nej, det har han ju rätt i. Ja. Och istället kompenserar frisören genom att prata desto mera. Sen tillhör Robert att han vill inte att frisören ska få känna sig kränkt. Vederbörande är väldigt trevlig och angenäm att prata med, så det här gör ingenting. Men det är ändå ett skifte i produkten som man betalar för. Man betalar mer för konversation och mindre för faktiskt klippning. Så det är samtalsterapi, ungefär som börssurr. Ja, som är gratis, va? Det är helt gratis. Eller så ska man inte säga, det har vi lovat varandra att vi inte ska göra. Ingenting är gratis. Privatfinansierad public service. På den privatfinansierade public servicen så skriver vår kompis Håkan Mattsson, bilexpert, får man säga senior bilexpert. För han har skrivit om bilar i många år och skrivit många böcker dessutom. Han skriver om krisen i västvärlden för bilindustrin. Ja. Den är ju inte ny, men jag tycker att han läs den gärna. För de av er som inte har gjort det, gör det. För man får liksom en förståelse för vilken kris detta är. Alltså, Porsche som uppenbarligen säljer rätt bra i Stockholm säljer inte lika bra längre, avskedar folk. Volkswagen ska bli av med 100 000 medarbetare. Och Håkan Mattssons tips till Europa, det är omfamna det hela. Omfamna förändringen. Ja. If you can't beat them, join them. Acceptera att de är här, kineserna. Ta in deras billiga bilar, kör dem, kopiera. Gör det som Kina gjorde för några decennier sedan. Alltså avfärda vinster, statssubventionera. Det är inte riktigt så han menar. Nej, men det är ju det Kina har gjort. Ja, men han menar väl mer att vi kan lära oss av dem. Tidigare var det de som lärde sig av oss och kopierade våra grejer. Nu kan vi lära oss av dem. Jag träffade för övrigt jag håller inte med. Jag tycker Kina har en konstig historik av att man liksom konkurrerar varandra till döds genom subventionerade förluster, och det undergräver kapitalismens funktionssätt. Men vem är jag? Jo, men det håller jag ju med om, att det är ett märkligt sätt från Kina med det agerandet. Men det jag tycker Håkan Mattsson, där han verkligen har en poäng, det är liksom att nu får vi acceptera att de är här. Vi kan inte hålla på och gråta om detta och börja subventionera europeisk bilindustri. Fast vi subventionerar ju stål. Alltså vi subventionerar ju mot Kina för vi tycker att de inte spelar enligt samma spelregler. Ja, där gör vi det. Ja. Men i bileriet så menar jag då Håkan att det är dags att ge upp och tänka nytt och hitta en ny strategi. Men i grund och botten håller jag med om det, att om någon kommer med något mycket bättre så får man väl försöka ta sig dit istället för att tulla jag känner en otroligt framgångsrik finansman i Stockholm som har råd att köpa vilken bil som helst, vilken dag som helst. Han leasar en kinesisk bil. Ja, jag har hört att de är helt fantastiska. Ja, jag tror han betalar 5 eller 6 000 i månaden. Oj. Han tycker det är toppen. Han vill inte äga någon bil. Han tycker det är fett ut att äga bil.
Så 5 000 i månaden, så 3 000 för garage i Stockholm och så ska du ha försäkring. 10 000 spänn i månaden plus lite bensin. Måste man ha garage? Det måste man. Jag har släppt bil, jag har inte bil längre. Annars måste du lägga väldigt mycket tid på att gatuparkera och det kostar väl ändå 1500 spänn i månaden. Men är det inte bättre att åka Uber liksom? Eller Taxi Stockholm? Jo, men det är alternativet. Men jag tror att om du har en bil, oavsett köpt eller leasad, så är du nog fast i garageträsket i Stockholm. Betalar du 3 000 i månaden för det? Svar ja. Det är rätt mycket pengar. Det är 6 000 i bruttolön. Jag tror att det är ännu dyrare på Östermalm. Wow. Bara, är det 6 000 i bruttolön? Du tänker så? Ja. Nu blir jag alldeles beklämd. Vi har fått en brev från en värnpliktig som rimligtvis aldrig skulle kunna betala för parkering då, med tanke på hur mycket man nu tjänar när man är värnpliktig. Jag ligger i lumpen och behöver ofta komma på gladare tankar. Var det så när du gjorde lumpen? Behövde man komma på gladare? Det var hemskt. Det var hemskt, men jag hade en väldigt kort karriär. Misslyckad och kort. Men du lyckades... Ja, vi tar det en annan gång. Idag går det Birger Jarlsgatan fram. Just det är ni förbannat duktiga på, samtidigt som ni hjälper mig att vara i fas med vad som händer på börsen och i världen. Något man lätt missar när man grisar runt i skogen och så vidare. Roligt tycker jag. Väldigt roligt. Om vi kan göra hans liv lite lättare så är jag väldigt tacksam och glad. Ska vi prata stödköp av amerikanska statspapper eller tycker du det är tråkigt? Nej, det kör vi. För det är väl liksom veckans stora makrosnackis. Scott Bessent, som har gått i skolan hos Stanley Druckenmiller. För övrigt har Fed-chefen också jobbat hos Stanley Druckenmiller. Eller? Som skrev en väldigt intressant debattartikel i Wall Street Journal häromdagen. Och där stod det så här: stigande räntor är en signal på trubbel framåt, att på artificiell väg trycka ner dem gör det bara värre. Ja. Om jag får sammanfatta. Ja, men han har ju helt rätt. Nu pratar du om Druckenmiller. Ja, det var Druckenmillers invändning mot Scott Bessents stödköp eller marknadsmanipulation eller vad man nu ska kalla det. För det den amerikanska regeringen vill göra, det är att på konstgjort sätt trycka ner räntor genom att köpa de här obligationerna, och då går priset upp på obligationerna och räntan ned. Men det är ju på konstgjord väg. Alltså obligationsmarknaden är fantastisk för att tvinga fram förändringar. Och USA behöver förändring, för det här är helt galet. En dag kommer det att smälla. Ja, och då kommer det gå till helsike. Men den dagen har man väl möjligen skjutit framåt då, genom att artificiellt trycka ner räntorna lite grann. Någon beskrev det så här: skapa problemet, vägra lösa problemet, manipulera marknaden för att dölja problemet. Ja, helt korrekt ju. Precis så. Vem var så smart och sa det? Han heter Gasparino var det på Twitter. Nu blir jag osäker. Det var väldigt smart sagt. En klassisk ironi, och så här är det alltid tycker jag i USA, det är att Scott Bessent själv kritiserade Janet Yellen när hon var finansminister efter att hon var Fed-chef. För att hon som finansminister då hade just manipulerat räntorna. Hon fick kritik för att hon flyttade skuld till den kortare delen av räntebenen. Och det är inget konstigt, för det gör ju de här. I Sverige har vi Riksgälden som emitterar obligationer, och i andra delar kan det vara andra institutioner. Men de bestämmer ju den så kallade durationen på obligationsportföljen. Och det är inget konstigt det hon gjorde. Fast man ökar ju risken. När du flyttar skuld till kortare duration så har du en större ränterisk. Om räntan går upp så blir det svettigare snabbt. För de som lånar pengar, ja. Det är ju som att flytta från bundet till rörligt. Ja, men de som lånar ut pengar kan ju tycker tvärtom då. För de minskar ju risken med lägre duration, som det så vackert heter. Men hon valde ju bara att korta skulden lite, emittera lite mer korta obligationer. Och det står ju henne fritt liksom. Men det här är ju trams, det de håller på med. Ja, och efter att ha kritiserat föregångaren så gör man ett mycket värre själv. Han stod och sa på en konferens att historien visar att nyckeln till höjd levnadsstandard är att låta fritt företagande och att begränsa myndigheternas roll i ekonomin. Och så gör man precis tvärtom. Trump får folk att förändras. Så är det. Du, kan vi prata om börsutsikterna lite seriöst? Verkligen. Jag har nämligen för en gång skulle varit lite ambitiös. Jag tycker du är hård mot dig själv. Tack. Och skrivit ned flera argument för och emot fortsatt börsuppgång. Och jag tänker att jag läser upp dem punkt efter punkt. Och så reflekterar du. Har du alltså samlat samtliga argument för och emot uppgång? Försök till samtliga. Hur lång är listan? Den är ganska lång, så det här kommer ta en kvart. Eller 10 minuter. 10 minuter? Ja. Okej. Okej. Ja. Vi börjar nu. Nu pratar vi för de som är tjurar. Bulls. Ja. Bullish argument. Momentum. Börsen vill upp. Det låter banalt, men momentum är oerhört stark kraft. Uppgång föder uppgång. Rekord följs oftare av nya rekord än av krascher.
Gabriels reflektion. Nej, men det där är ju det som gör att Gabriel Mellqvist har haft fel så länge. Den är ju ny till sin natur, men väldigt, väldigt stark. Denna kraft, denna vilja att stiga trots tydliga argument mot. Egentligen är ju det här argumentet som på något sätt trumfar allt annat som vi kommer att prata om i den här listan. Men så du håller med om det helt enkelt? Ja, tyvärr. Jag kan tycka att det är svårbegripligt, till och med lite frustrerande. Särskilt mot den här krigsbakgrunden som jag tyckte varit så allvarsam. Och nu mot de stigande marknadsräntorna som jag tycker har varit så allvarsamma. Men visst är det så. Det syns ju på kurserna. Argument 2. Buy the dip fungerar som en klocka. Nästan varje sättning har blivit köpläge. Investerarna har lärt sig att när börsen faller så ska man inte springa därifrån utan springa dit. Sant på grund av det vi sa nyss. 3. Vinsterna är fantastiska. Det här är Bulls bästa argument. Sant på grund av AI-capex-boomen. Där finns det ju en invändning och det är ju att det dels är väldigt lånefinansierat och dels beroende av en hype med oklara marginaler i slutändan. Men absolut, just nu är det ju så. Och vinstestimaten höjs. Som en följd av det, absolut. AI-capexen är på riktigt. Alltså datacenter ska byggas, halvledare ska köpas. Kraft ska produceras och det handlar om ofattbara summor. Ja, det är på riktigt, men vi vet ju inte om det är på riktigt att det är lönsamt i slutändan. Och det är där skon klämmer tycker jag. Det argumentet är det som gör mig mest orolig. AI börjar göra vanliga företag bättre. Ja, så långt har vi väl, hittills har det väl varit så. Vi fick ju, dagen innan vi spelade in det här kom ju CrowdStrike och Salesforce med rapporter vid sidan av Nvidia. Nvidia var ju jättestarkt och bekräftade att AI-efterfrågan... Det måste vara den bästa rapporten i mänsklighetens historia. Men det är väl alltid Nvidia. Ja, men det är ändå otroligt. Och ändå var det ner i efterhanden initialt innan man fick liksom ribban berätta är om... högställd. Men CrowdStrike som jobbar med cybersäkerhet, de var ner 40% från november till januari i vintras tror jag. Har sedan dess dubblats och nu säger de att det här mytosdebaclet, det visar ju att vi behöver all säkerhet man kan tänka sig. The only way is up. Och sen så Salesforce då, också delvis AI-dödad, gick hur bra som helst. Jag tror vinsten per aktie låg 80% högre än väntat. Så ja... Men svaret på frågan, AI börjar göra vanliga företag bättre. Ja, det gör de ju. De verkar ju skapa fler jobb än vad de tar bort hittills också. Vi går vidare. Men bara lite. Jag vet inte hur mycket bättre vi verkligen har blivit. Det där kan man ju diskutera. Men någonstans att vi pratar för mycket... Företagen har blivit mer effektiva. Ja, det är klart du är att också mer effektiv. Jag är också mer effektiv. Till och med jag. Någonstans att vi pratar för mycket AI i podden. Så vi går vidare. Arbetsmarknaden håller ihop. Vi har väntat länge på den amerikanska recessionen. Det kommer aldrig. Även europeisk arbetslöshet är nere på de lägsta nivåerna någonsin. Så folk har det ganska bra. Men är svensk arbetslöshet nere på de lägsta? Den är väl hög? Det är kanske lite mer av ett integrationsproblem än någonting annat. Konsumenten fortsätter att konsumera. Konsumenten kanske börjar konsumera nu. Ja, fast det är ändå okej konsumtion. Ja, det är okej. Ja. Men liksom, det är lite som glassdiskussionen vi hade förra veckan. Alltså, och kommer ha igen den här veckan. Okej. Bara så du vet. Där tappar vi den sista lyssnaren. Folk älskar glass. Men liksom, jag tänker på glassdiskussionen att folk ser de höga glasspriserna men man köper dem ändå. Så konsumenten är ändå ganska stark. Ja. Jag tänker mer och mer på det där. Jag tror att funflation, alltså roliga grejer som glass kan gå upp mycket i pris så att konsumenten är villig att lägga pengar där. Jag tror fortfarande att det finns en underliggande konsumentsvaghet, särskilt i USA. Men vi kan återkomma till det, för jag tycker det är intressant. Jag börjar tänka mycket på generationsskillnaden i USA också, att kidsen inte har några pengar och gamlingarna har alla pengar. Konjunkturen vägrar att tappa fart. Alltså konjunkturläget är ganska gott. Liksom, vi hade liksom en lång nedgångssvit i Sverige såklart. Ganska djup lågkonjunktur. Men i övrigt tittar vi globalt så liksom, det är ganska okej. Vi ser inga tecken på nedgång utan snarare tvärtom.
Ja, jag hoppas ju att liksom byggrelaterat ska vända upp. Men det ser vi väl ändå tecken på? Ja, små tecken. Okej. Nästa argument. Wall Street höjer sina mål. De stora bankerna höjer sina prognoser för index brett. Ja, fast jag vet inte om det säger så mycket om någonting. Det säger jag varken eller. Det gör de ju när det går bra. Ja. Kapitalflödena är starka, pengar söker sig till aktier. Institutioner är investerade, privatspanarna och liksom lärt sig då att köpa på nedgångar. Det kanske hänger ihop lite med buy on dip-resonemanget. Ja, det här är punkt 1 och 2 i repris tycker jag. Lite geopolitisk medvind skulle ge en rejäl skjuts uppåt. Det vore fel för att geopolitisk motvind har inte gett en skjuts neråt. Jag vet, och jag menar inte att det här är liksom något bra betyg för börsen, men håll med om att om det skulle bli lättnader i tullkrigen eller i det där sundet, eller naturligtvis om Ryssland, Ukraina om det skulle hända någonting där, så skulle det ändå ge en skjuts uppåt för börsen. Kanske, ja. Okej. Nu har vi Dysterkvist-resonemangen mot allt detta. Ja. Värderingarna, börsen är dyr, framförallt i USA. Schillerska P-tal med tillbakablickande vinster uppe på de högsta nivåerna någonsin. Jag köper det. Ja. Förväntningarna är redan fantastiska. Nvidia nämnde du, bra exempel. Vi har liksom lyft ribban. Och de lyfter ju ribban för liksom nästa verksamhetsår. 28. Nvidia ligger liksom också ett år före för de har brutit räkenskapsår. Så man blir extra förvirrad. De justerar upp dem på löpande band i alla fall. Men det räcker liksom inte att trollkarlen trollar fram en kanin. Nu måste det till en elefant. Man måste större och större djur ut ur hatten varje gång. Vilket är det största landlevande djuret? Jag tänker att det är en elefant. Är det rätt? Det är fint. Ja. Det svåra är det näst största. Det blir lite kul. Argument 3 mot fortsatt uppgång. Vi har alltså 1:an i värderingarna, 2:an förväntningarna som redan är fantastiska, 3:an räntan. Flodhäst är 3:e plats. Förlåt. Är räntan flodhästan? Giraffer är också ganska tunga. De är höga. Om räntan blir hög som en giraff, då blir det ju en flod. Närmar sig 5 meter eller 5%. Ja, men 5% i marknadsräntor är väl någon slags psykologisk... Ja. Men jag menar, nu kan man ju få en hygglig real avkastning på obligationsmarknaden. Så jag tycker obligationer är väl ett bra alternativ. Ja, problemet är ju bara att de kommer fortsätta minska i värde. Om du ska köpa ett 30-årigt amerikanskt statspapper och få 3% efter inflation, och så fortsätter räntan upp, då fortsätter din investering att minska. Nej, men om du köper en obligation så får du den om du håller den till förfall. Absolut. Så är det ju liksom ett bra alternativ. Du skulle hålla den i 30 år. Men det finns ju puckon som lånar ut till vissa stater och bolag på 50 år. Ja, okej, räntor är risken. Ja. Statsfinanserna. Jag kan inte låta bli att komma tillbaka till det hela tiden. Alltså, men de hänger ihop med räntor väldigt mycket. Ja. Men liksom USA, otroligt. Frankrike. Det är stora länder. Jo, och det är ju väldigt cirkulärt. Statsskulden är oroad, då går räntan upp och då blir statsskulden jobbigare att betala på. Och det här är ju ett riktigt, riktigt problem som vi ändå sett allvaret till och potentialen. Om Scott Bessent ut och stödköper grejer på marknaden tvärt emot vad pappa Druckenmiller säger och vad ideologin säger, då är det ju illavarslande. Sen måste man väl inte likställa det med att det verkligen går åt pipan. USA är ju under en stark växande ekonomi. Ja. Men man kan ju fantisera att om efterfrågansspiralen i Nvidia skulle brytas och förväntningarna är så uppskruvna, om man får en lågkonjunktur och samtidigt har den här statsskuldsbakgrunden, då kan det ju lätt bli väldigt, väldigt, väldigt stökigt. Jag fortsätter. Ja. Det här är som musik i mina öron. Finansieringen av AI-bolagen. Big Tech som ska finansiera gigantiska datacenter. Ja, Nvidia-rapporten, 297 miljarder i åtaganden för att finansiera datacenter. Upp från 119 miljarder förra kvartalet. 297 miljarder dollar. Det är alltså 3 gånger i hela Investors börsvärde i någon typ. Ja. Ja, men det är ju lätt att ligga vaken och oroa sig över den här typen av samband. Men samtidigt tycker jag att man måste ju återvända till punkt 1 i bullargumentet. Att vi vill ju upp, det är inte lönsamt att kämpa emot. Nej.
Nästa bear-argument, Trump. Ja, mer och mer av ett bear-argument tycker jag. Och nu får vi ibland kritik för att vi är för Trump-kritiska i den här podden. Ja, det var länge sedan, vi har ju slutat prata om honom för folk blir så arga. Ja. Vi vill ju vara alla till lags. Trump är lite som Dagens Nyheter. Alla har en åsikt. Och vad man än säger så blir någon förbannad. Ja, man vill inte vara osams med varken DN eller Trump. Nej, men han har ju blivit mindre börspositiv. I början var det ju skattesänkningar, avregleringar och sen kom tullarna som vi lärde oss leva med. Och nu kommer det här konstiga kriget och väldigt mycket hela Doge, minska statsskulden. Ansatsen har vi ju kastat över bord. Helt försvunnit. Inte dra in i USA i dyra krig utomlands, över bord. Jag vet inte. Han är väl inte lika fräck och fräsch längre. Nej. Säsongsmässigt går vi in i en besvärlig period. September har ju ett uselt rykte. Tiden fram till mellanårsval brukar vara avvaktande på börsen. Och då tänker du på de amerikanska mellanårsvalen som är i november. Ja. Jag tror inte vi har mellanårsval i Sverige, men vi har ett vanligt val i mitten av september. Ja, det har vi. Ganska lite börspåverkan därifrån ska jag säga också. Ja. Nästa argument mot en börsuppgång. Alla är redan optimister. Vi pratade om Bank of Americas survey förra veckan. Vi hade ett låg cash-andel. Det finns inte så mycket pengar som kan pumpas in. Nej, och det finns inte så mycket pessimister kvar på bankerna för de har fått sparken i princip. Så är det ju verkligen. Ja. Nästa argument. Momentum fungerar lite åt båda hållen om man ska vara lite djävulens advokat. Momentum nu, men tänk om buy the dip inte riktigt funkar nästa gång och det börjar falla, då kommer alla vara på säljsidan. Men vi har inte sett det, för buy the dip har ju funkat varje gång. Det måste till någonting ganska stort tror jag för att det verkligen ska skapa någon slags 2020-rädsla. Ja. Men för att summera det här då, så tänker jag att det som är negativt, det är sånt som kan hända. Ja. Alltså Trump kan ställa till det. Räntorna kan bli för höga. Värderingarna kan bli ett problem. AI-boomen kan visa sig överdriven. Geopolitiska hot kan explodera. Momentum kan vända. Men jag tror man ska vara lite försiktig liksom att sälja en börs som faktiskt går upp därför att man kan föreställa sig saker som kan hända. Det är min lite halv-bullish tolkning. Jag håller inte med. Jag tycker alla de här problemen är högst riktiga. Jag tycker statsskulden, ränteuppgången, Trumps frånkomliga krig. Allt det här har ju hänt på riktigt och tullarna händer ju. Det är ju riktiga grejer, men vi diskonterar dem inte. Det tycker jag är konstigt, men jag tycker ändå att man återvänder till att punkt 1 övertrumfar allt annat. Så det spelar kanske ingen roll. Och där har vi vår konklusion kanske. Vi kan ju lägga ner poddandet, fast vi har ju ett underhållningsvärde också. Ja, det har vi. Men vi pratar om Bialsgatan och beachklubben på Rivieran och sånt. Och restauranger på Tulegatan. Ja, vad sa du om den? Fantastiskt. Alltså. Det är otroligt när det kommer upp sådana områden som nu råkar vi då befinna oss i Stockholm. Alltså det området där, Roslagsgatan, Tulegatan. Det är helt otroligt vad det poppar upp restauranger. Roslagsgatan är ett krogkluster. Där tycker jag bara bättre bäst. Och så går vi ju på Bistro Mirabelle, både du och jag. Det gör vi oftast tillsammans dessutom. Och så åt vi middag på Non Grata som nu är stängt för säsongen medan de bygger om där inne. Vid Historiska museet. Ja, otroligt trevligt. Det var helt fantastiskt. Men för att konkludera börsdiskussionen, jag tänker ofta på Per H. Börjesson på Spiltan, som ju så väl formulerade när han blir tillfrågad om hur börsen ska gå. Att den kommer att gå upp, ned eller sidledes. Ja. Men till det ska man väl lägga kanske att... Men på lång sikt går den väl alltid upp? Exakt. Det är väl Börjessons... Ja, och liksom man kan ju addera, oftast går den upp. Uppgår också räntan. Vi hade ju ett räntebesked nyligen i Sverige. Det känns som att höjningarna rycker närmare när man läser bankernas utlåtande. Men vi kanske ska gå vidare till lite bolagssnack. Ja. EFN hade bolag som inte börjar med bol. Det är det bolagigaste bolaget för det börjar på samma bokstav. Volvo Cars vd Håkan Samuelsson är på väg att bli ordförande istället för vd, rapporterade vi på EFN. Källor till redaktionen säger att han var ju vd för andra gången och var en tillfällig lösning, så det är väl inte så konstigt med en succession. Huvudägaren Li Shufu försvinner då från ordförandeposten och det är ju bra för han har varit helt osynlig och fått en massa kritik. För att han aldrig dyker upp ens en gång på bolagsstämmor. Och det skulle ju Samuelsson göra bättre som
ordförande. Kanske gör det att Volvo Cars blir lite mer investerbart och lite mindre utländskt. Ja, kanske. Värt att ha med sig apropå Boliden att Boliden blir lite mer utländskt nu när den största ägaren är utländsk. Om det kan bli en corporate governance-fråga. Men där fick mig att tänka på vårt samtal med Johan Hjertonsson, alltså Latours vd från i tisdags. Ja. Och ni som bara lyssnar på fredagar var nu informerade om att vi hade en extra podd i tisdags. Fantastiskt spännande samtal måste jag säga. Och Johan Hjertonsson, vd på Latour, blev ju tillfrågad av oss och lite hårt pressad ibland varför han inte börsnoterar en del av de helägda bolagen. Frågade du honom om det? Jag gjorde det ett par gånger. Tyckte du gjorde det för mycket eller? Henrik Mitterman, bitter aktieägare som krävde desperata grepp. Men jag tänkte vi skulle titta på ett annat resonemang. För vi pratade ju mycket om det, om man skulle behålla onoterat trots att de var mervärda på börsen eller inte. Latour kanske, jag har tänkt mycket på det här sedan vårt samtal med Johan Hjertonsson. Latour är mer kanske av ett industribolag än ett investmentbolag nu för tiden. Ja, han vill ju vara industribyggare. Ja. Men apropå den här successionen då, vd som blir ordförande, det händer ofta, det är omtvistat och Johan Hjertonsson hade starka åsikter. Vi tycker inte en vd ska bli ordförande efteråt. Och det finns flera skäl till det. Det handlar ju inte om att man inte tycker en gamla vd då som skulle vara ny ordförande är dålig på något sätt. Det är inte det handlar om. Jag tror vad det i huvudsak handlar om att du kommer ju en ny vd. Då ska liksom de första 2 åren ska ordförande kunna mer om detaljerna än bolaget än vd. Inte alltid bra. Nummer 2, jag tycker hur bra ett bolag än går så är vdns huvuduppgift är att fortsätta förbättra bolaget. Och då när man lägger förbättringsförslag i sin styrelse då blir det automatiskt lite indirekt kritik på historien. Och så blir det känsligt. Och då blir det känsligt. Och jag tror till och med det kan vara så att vdn undviker att lägga vissa förslag därför att den tidigare vdn sitter där som ordförande som då de facto blir hans eller hennes chef då, på det sättet som ordförande för styrelsen. Så att vår erfarenhet är att det där blir normalt sett ingen bra dynamik. Liksom. Intressant tycker jag. Verkligen. Sen, möjligen är det här ett specialfall i Volvo Cars för att han var ju tillfällig och han liksom är redan någon slags... Fast han har ju varit vd tidigare också. Men vi har ju några exempel på det. Beijer Ref har vi ju skojat lite om tidigare. Händer ganska ofta. Jag tror man ska lyssna på Johan Hjertonsson. Jag tror han har helt rätt. Vi fick ju lite av ett aktietips. Jag frågade om norska Tomra som gör pantmaskiner. Är väl en av de kallaste aktierna på de senaste åren. Gammal liksom miljövinnare som sen blev helt... Men han verkar ganska bullish på Tomra. Och kom in på både Polen, framgångar och nya regleringar. Inte i Frankrike, men i Spanien. Och vad sa han? Spanien och Portugal. Vi kan kolla på det. Tomra har en fantastisk framtid för sig och vad som har hänt är att Tomra är ju 3 divisioner. Food, recycling och reverse vending, alltså hela pantmarknaden. Ungefär halva verksamheten är ju pantmaskinerna. Och det är ganska cykliskt, inte cykliskt, konjunkturcykliskt, det är mer cykliskt för det har väldigt mycket att göra med när de stora länderna i Europa rullar ut sina pantsystem. Och nu såg det ju Tomras Q2-resultat var ju väldigt starkt, ett av de starkaste kvartalen faktiskt. Riktig raketrapport. Nonsitt faktiskt, så att jag håller inte riktigt med om att Tomra går dåligt. Jag tänker på börsen. Men det var återigen det här med aktiekurs och hur bolaget går. Men vi kommer hela tiden tillbaka till det med hur bolagen mår och hur aktiekursen går. Vilket är helt olika, säger han. Ja, säger han. Ja. Men det är klart, för hårt prövade aktieägare så är det ju ett bekymmer. Men det är ju det, Latour har ju gått från de här premievärderingen på 80% ner till en liten rabatt. Tomra är lite som... Och det har gjort ont för oss aktieägare. Jag beklagar. Tomra är lite som Boliden. Man tror på det, man älskar det, men grejerna är alltid trasiga. Har du provat att panta burkar någon gång? Det är alltid liksom något fel på maskinerna där. Ska vi snacka glass? Jag tycker vi ska snacka glass. Många tittar och läser brev om glass. Jag kan inte läsa upp alla idag. Men det är fortfarande augusti. Man äter fortfarande glass. Och jag har hittat ett segment där man inte höjer priserna, nämligen hundglass. Intresserar ju dig som har en hund, aktiedoggen. Det råkar faktiskt vara så att Jakob Westberg som sköter driftbolaget EFN, där jag är anställd i alla fall,
Han äger också ett hundglassbolag med varumärket Hugo och Celine. Men jag vet att han är nu. Han är en entreprenör. Han är en entreprenör. Och det tycker jag är fantastiskt. När jag köper strö eller halm till hamstrarna, till marsvinen på Arkansas, så ser man hundglassboxarna där. Licking Liver är storsäljaren. Men även Slick Salmon, lax är tydligen poppis bland hundar också. Katter gillar däremot inte fisk så mycket som man kan tro. Har du köpt en hundglass till dina marsvin? Nej, de äter inte så mycket kött. Jag vet inte om det finns vegetariskt. Men du sa att det fanns lax. Men de äter inte, marsvin äter inte fisk heller. Okej, de äter bara grönsaker eller? Du kan bli bättre på faunan. Men de är vegetarianer. Du, apropå EFN du avbryter. Förlåt. Jakob säger i alla fall att de inte höjt priserna i år. Trots att priset på grisöron och andra slakt- och mejeriprodukter varierar och fluktuerar. Han säljer också torkade tjurpenisar som hundtugg snacks. Men det behöver vi inte gå in på här. Så. Jag ska messa Jakob och fråga var man kan köpa de här grejerna. I djuraffärer. I en djuraffär. Och även den där penisen då. Alltså nu går vi igenom det här. Marsvin är vegetarianer och de köper djurmat i djuraffärer. Eller liksom den typen av Arkansas. Du, en som inte betalar sina räkningar, det är Lyten. Jaha. Lyten som ju köpte upp konkursade Northvolt. Ja, såklart. Och EFN avslöjade faktiskt i onsdags genom våra reportrar Ossian Gran och Anders Frick avslöjade att Lyten inte betalar sina räkningar. Jag tyckte den här nyheten var väldigt spännande. För att det kanske inte är superintressant att de inte betalar en räkning på, jag tror det var 270 000 kronor till Telia. Det var jätteintressant. Men jag tycker också, det är superspännande, för det är ju så här allting börjar om vi ska vara riktigt spekulativa. Absolut. De kan inte betala sina räkningar. Och nu har det här hamnat hos Kronofogden. Och återigen, 270 000 spänn är ju inte sådär jättemycket pengar för ett sånt stort bolag. Men det här är spännande. Har de mer pengar? Det säger väl något om bolaget också? Eller har de ingen ordning? Jag tycker det här är breaking news. Ibland har utländska investerare kommit till Sverige och tagit med sig en annan typ av betalningskultur. Jag skrev en gång en artikel om ett indiskt, jag tror det var ett mjukvarukonsultbolag som kom till Sverige som hade pengar, börsnoterat stort. Nu börjar alla ens fördomar komma igång. Men så här var det i USA också. När jag bodde i USA, jag träffade entreprenörer där, då hade de som regel en avdelning med människor som satt och ringde till folk och försökte få dem att betala räkningarna, för det var inget man tog för givet. Man har en annan kultur, det är mycket mer flexibelt. Min hyresvärd ringde ibland och frågade om jag skulle betala hyran. Jag sa att jag har betalat den på bankgiro, vilket var ovanligt på den tiden. Men då, han var liksom inte sur, utan det är så det funkar i flera länder. Ja, det kanske är så. Och jag säger inte det, men det skulle kunna vara en förmildrande omständighet. Men ändå, det är klart att det här luktar illa. De har, EFN rapporterar då att Lyten, säger man Lyten? Säg Lighten, jag vet inte. Lighten. Jag säger Lyten. De har 3 aktiva betalningsförelägganden från Kronofogdemyndigheten. Största skulden är då till Telia på 260 000 drygt. Eller 270 inklusive ränta. Och sen har de även till något som heter Fora AB, ett servicebolag. Och sen har de till revisionsbolaget Grant Thornton, 70 000. Oj, det där låter inte bra. Nej, det låter stökigt. Ja, men så det var lite roligt för de avslutade artikeln med att EFN söker Lyten för en kommentar. Men det kanske inte är så himla lätt om Telia har stängt av deras abonnemang. Man kan ju begära folk i konkurs om du har skuld. Men om du inte får betalt. Men det får man ju inte glömma. Bolag går ju i konkurs när de inte kan betala sina räkningar. Det är inte för att det går dåligt för bolaget så att säga. Ja, det går väl hand i hand. Jo. Men det är först när du inte kan betala som du går i konkurs. Jag tyckte det här var superspännande. Men det är superintressant. Och oroväckande. Bra gjort av våra reportrar tycker jag. Mycronic och kapitalmarknadsdag på måndag. Det är lite svårt att förstå, vi pratar inte om det så ofta. Men jag har aldrig förstått vad de gör. De gör stora maskiner som är unika och som behövs när man ska tillverka skärmar. Så man har liksom en unik position i teknikvärlden på något sätt. Man har nått sina mål ganska bra, så att jag undrar om det kan komma någon slags måluppjustering på den kapitalen. Jag ska gå dit och lära mig mer om de här dyra stora maskinerna. Kan du göra det och rapportera tillbaka till Börsstyrelsen? Ja, det ska jag göra. Och det är Bure-ägt? Bure går inte så dåligt längre kanske. Nej. Kul om det vänder. Ja, verkligen. Jag var på Handelshögskolan, eller House of Finance hette det, hade en seminariedag den här veckan. Klart ska heta House of Finance. Lite larvigt va? När det ska heta något på engelska. Ja.
finans. En amerikansk besökare skulle förstå vad det handlar om. Exakt, det heter finans. Human resources. Steve Kaplan är en känd ekonom från Chicago. Vetet är för övrigt upp mycket på Chicago-börsen. Om du ska hålla utkik efter matpriser så håll koll på vetepriset. Det var inte därför han var där. Steve Kaplan höll en dragning om private markets, alltså private equity, riskkapital och private credit. Den var intressant på många sätt, men han sa att han hade en enkät där han skrev till massa kontakter som förvaltade riskkapitalfonder. Och så frågade han om värderingen i fonden var liksom, om värdena, innehaven var för högt eller för lågt värderade. Ja. Och de flesta svarade att de var ungefär lagom värderade. Right. Några fler svarade att de var för lågt värderade än för högt. Ja. Sen ställde han samma fråga. Dina konkurrenter då? Hur är portföljbolagen i deras fonder värderade? Alldeles för högt. Och då var det alldeles för högt. Det är en ganska rolig insikt tycker jag. Jätteroligt. Och för nytillkomna tittare och lyssnare så anledningen till att vi skrattar lite också, det är ju att vi har noterat att en del riskkapitalbolag tror, och deras kunder tror att de är förskonade från börsens rörelser. Ja. För de får ett kontoutdrag där det alltid står 100. Allt är 100, inga moln på himlen. Så är det. Så är Du, apropå moln på himlen, jag lyssnade på Mats Alvesson, ekonomiprofessor i Lund, som gästade vår systerpodd Sikt. Kul. Ja, det var jätteroligt. Jag har faktiskt läst en del av hans böcker, Mats Alvessons. Han skriver mycket om organisationer, alltså organisationer som är lätt dysfunktionella. Och han skriver det på ett väldigt, väldigt underhållande sätt. Skriver han om byråkrati, processer och alla dessa människor som håller på med meningslösa saker. Och de har fina titlar. Och man gör gärna man liksom förklär gärna idioti med engelska termer. För då låter det lite coolare. Så har man ju gjort i akademin länge, man har krånglat till språket. Jurister gör ju det. Och det här är nog en ganska oroväckande spridning eller trend, tror du inte? Och därför blev jag så glad när Johan Hjertonsson i det här fallet, men en del andra av våra gäster, framgångsrika företagsledare, menar att en viktig uppgift för en vd, det är att säkerställa det här med att rabatten mår bra och plocka bort ogräset i form av byråkrati och processer. Bort med skiten! Vill du bli en del av en citattecken matrisorganisation och sträva efter mer agila och självorganiserande arbetssätt där självorganisering och självledarskap är nyckelfenomen? Det är i detta epicentrum som den här rollen kommer att agera. Wow. Slutcitat. Alltså du och jag som är så agila. Ja. Det här är ett erbjudande från Göteborgs stad som förra året sökte 2 utvecklingsledare till transformationsteamet som vill vara flytta in i grundskoleförvaltningen. Så de stackars skattebetalarna i Göteborg har alltså ett transformationsteam. Göteborgs stad misshandlar svenska språket, skrev Håkan Boström i Göteborgs-Posten. Det är en väldigt rolig och läsvärd ledare från förra året i december. Otroligt. Så det är inte bara i bolagen som det här händer, kommunal förvaltning. Jag tror att det händer på väldigt många ställen. Jag tror tvärtom att det är väldigt många som lever i tron att det bara är i offentlig sektor som man håller på med dysfunktionella saker. Men så är det inte. Det är även i näringslivet. Överallt finns denna dysfunktionalitet. Ja. Förklädd i engelska termer och med fina titlar. Roligt att du säger fårakläder. Jag sa inte fåra. En getentreprenör i Kalifornien är orolig för en lagstaff. Tydligen har han getter, som du vill ha liksom gräsklippning så kan han komma med sina getter. Om jag har förstått det här rätt. Vad trevligt som man hyr in en get. Liksom. Jag tror det är massa getter. Western Gracers heter bolaget. Men är det börsnoterat? Nej, det är det inte. Men det är ganska stort. Så stort att en lagförändring i Kalifornien som påverkar lönekostnaden skulle bli väldigt svettig för entreprenören Tim Aerosmith. Det här skriver CNBC i en ganska rolig artikel. Det han har gjort då för att hedga den möjliga ökade lönekostnadsrisken, det är att ta ett bett på Kalshi. Alltså en odds prediction market ungefär som Polymarket. Ganska stor i USA tror jag. Ja, men jag tror att den är större. Alltså Polymarket är den vi ofta pratar om. Men jag tror att den här är mycket större. Men då har han alltså bettat en massa pengar på så att han vinner pengar om lagförslaget går igenom. Ja, som en hedge mot
större utgifter. Klokt. Men jag tycker han borde inte ha hans löne, alltså får jättarna mycket betalt då? Jag tror herdarna får betalt. Det är herdarna jättarna äter. Jättarna får, de äter sitt gräs. Jag tror att de affärsidén är att de äter gratis gräs för deras jobb är att äta gräs. Så att där har han ju gjort någonting rätt från början. Kanske en kund till Jakob Westberg då? Fast han har ju mer... Ja, det är glass. Det är glass. Det här börjar balla ur. Din pappa är arg, det har gått en stund. Ja, det har det. Ja. Och vi kanske klarar det. Jag vet inte, har vi nog med allting? Ska vi ta den där berömda... Det är fredag. Ska vi ta helg? Nu tar vi helg. Ja. Bye bye. Hej! Visste du att vi på EFN ger dig ekonominyheter, analyser och perspektiv hela dagen? Inte bara här i podden. På vår sajt och i EFN-appen hittar du allt det senaste om ekonomi, börs, näringsliv och vetenskap. Plus fördjupningar, poddar och tv-program. All vår journalistik är gratis. Inga annonser, ingen betalvägg. Ladda ner EFN-appen idag. Mer att lyssna på, mer att läsa. Hos EFN. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.